BK flyttade upp laget och fått mer att säga till om. Skapat mycket, mycket mer halvchanser här i andra halvleken. Ja, får frispark här också. Ett mycket intressant läge. Rosén omkull. Ja, vi har HBK blivit bättre efter pausen. Det är ingen snack om det. Här var publiken protesterar. Tycker inte det här ska vara frispark. Väldigt, väldigt spännande läge. Precis utanför halvmånen. Raúl Ruiz precis byts in. Är den som tänker ta hand om den. Perez, målvakten, högt uppe. Faktiskt på sin planhalva och skriker någonting till sin landsman. Hugosson. Här kommer frisparken. I mål! Det är mål. Raúl Ruiz hinner inte vara på planen mer än 30 sekunder innan han kvitterar. Vilket byte. Vilken frispark. Vilket mål. Raúl Ruiz. Titta på det igen. Via och genom Gävlemuren. Förbi en chanslös Mattias Hugosson. Jag frågar om det inte är Orlov.